Robert Björknesjö, seger med 4-0 på bortaplan mot Trelleborg, hade du kunnat hoppas på det i förväg? Ja, det gör man egentligen alltid, men, men, men det är ju inte så ofta det blir så. Då. Men, men den här gången så stämde allt. Hur, hur ser du på matchbilden från sidlinjen? Ja, vi hade ju en gameplan att vi skulle ta tag i det direkt och jag tycker vi har varit bra rätt mycket matcher i år. Och Trelleborg har haft det jobbigt under en längre period och, och rent Mentalt så borde vi vara klart starkare och vi tog tag i taktpinnen och fick matchen dit vi vill. Nabil står för tre mål, tror du att han kan hota Pablo i den interna skytteligan? Ja, vad är det, 11-16? Nej, jag har ju sagt att Pablo ska vinna skytteligan så jag hoppas att eh, de kan göra det tillsammans då. <laughs> Jake, Jakob-Uno Larsson, får chansen ytterligare en gång och får nu göra sitt första mål i A-laget. Hur stort är det för en 18-åring? Ja, det, det är bättre att fråga Jake, men däremot så har jag ju sagt att Jake kommer bli en riktigt, riktigt bra mittback. Och vi har ju haft Ludde som är ny 94 som inte har spelat tidigare och, och nu är även Jake då. Det är svårt kanske att spela in båda två som inte har spelat så mycket direkt från början av säsongen. Men Ludde har ju, har ju tagit kraftiga kliv och, och känns ju som full fjädrad nu och, och då är det dags för Jake att och komma in också. när Jake lirat sista fyra matcherna och gjort det fantastiskt bra. Fyra matcher kvar, tar BP direktplatsen? Det vet jag inte, det får vi se. Men jag vet i alla fall att vi kommer göra en bra avslutning och, och då måste Halmstad ha rugget bra om de ska hålla undan. Tack så mycket.